små bördisar och välkommen tillbaka till en ny video. Idag är det måndag och det är dags för en ny storytime. Den här gången tänkte jag berätta om när jag försökte ta livet av mig. Det här var när jag var 15 år. Och jag hade planerat det här ganska länge. I 9 månader. Jag hade samlat på mig en massa tabletter. Under de här 9 månaderna. Och jag hade planerat... att jag skulle skriva ett brev. Till de som var mig närmast. Och det var i stort sett min mamma. Jag tänkte att jag skulle göra det här när jag var ensam hemma. Jag mådde som ni säkert har förstått efter att ha hört mina föregående storytimes, inte bra. Allt som hände i skolan. Ja, att jag hade min sjukdom och andra saker. Vilket då gjorde att jag kände att jag vill inte leva längre. Den här dagen hade jag bestämt, alltså allting var som vanligt i mitt liv och jag hade bestämt med en kompis. Vi skulle iväg, och shoppa till ett shoppingcenter skulle vi, där vi skulle shoppa och vi skulle även luncha om jag minns rätt. Och ja. Det var väl kanske någonting hon såg fram emot mycket. För mig var det liksom... bara en fasad. Jag visste vad jag skulle göra. Jag visste att det inte skulle bli av. Jag väntade... Det var en lördag och jag väntade tills min mamma hade åkt iväg till jobbet. Och jag minns inte riktigt vart min bror var, men han var inte hemma. Och då började jag med att ta fram alla tabletter. Och ta fram morteln i köket. Och så mosade jag, eller krossade alla tabletter till små smulor. Och jag började med att stoppa i mig och svälja ner. Samtidigt som jag försökte skriva ett brev. Och samtidigt som jag... skar mina handleder. Och jag fortsatte att svälja ner de här tablettsmulorna. Och det var många tabletter. Jag hade sparat ihop till 74 stycken. När jag skulle få i mig de sista så började jag att få ångest. Jag blev jätteledsen, skakig.
Jag kommer inte riktigt ihåg vad jag kände. Det var... tablettsmulor överallt. Och det var blod överallt. Och jag... började må dåligt. Jag började få smått panik. Så jag ringde till... en granne. Och helt enkelt förklarade vad jag hade gjort. Så hon ringde min mamma snabbt och berättade. Och sen så hämtade hon mig och körde mig till akuten. Där fick jag dricka någon kol eller någon svart vätska. Och min mamma kom dit också. Och jag minns inte så mycket mer än att jag kände skam. Jag kände mig dum och fel. Jag fick magpumpas. De kopplade upp mig på olika eller till olika maskiner för att kolla hjärta och så vidare. Och jag låg på intensivvårdsavdelningen i 2 veckor. För att jag... min kropp blev så pass dålig av alla de här tabletterna. Sen efter det var jag kvar på sjukhuset ganska länge. Jag fick inte vara själv. Jag fick inte gå på toaletten själv. Ja, de var tvungna att övervaka mig hela tiden då, för att de var oroliga att jag skulle skada mig igen och försöka ta livet av mig igen. Det var mycket samtal med psykolog och kurator och sådär, men jag pratade inte med någon. Jag slöt mig totalt. Jag har aldrig haft lätt för att prata. Och jag kände inte att någon där var någon som jag skulle kunna prata med. Så jag satt bara tyst och sa ingenting.
Jag mådde väldigt dåligt över att jag hade gjort det här. Och jag mådde dåligt över att jag fortfarande levde. Jag trodde att jag från den här dagen skulle få hjälp. Vi hade även möten på sjukhuset med socialtjänsten. Där de ville fråga mig hur det var hemma, om det var svårigheter i hemmet, om det var konflikter i hemmet, vilket det inte var. Vi hade även möte på sjukhuset med skolan, med rektorn och min mentor och andra. Och de bestämde att en kurator där på sjukhuset skulle göra en utredning på mig angående om jag behövde alltså mer stöd i skolarbetet eller något sånt. Så vi jobbade mycket med det flera dagar i veckan. Och då kom de fram till någonting som jag inte alls har minne av vad det heter. Och då fick jag längre tid på mig på prov i skolan. Jag skulle även få börja i en mindre grupp där det var lugnare, för att jag tyckte det var så jobbigt när vi var så många och det var så stökigt och man var tvungen att byta klassrum hela tiden och så. Det här var ett och samma ställe, men jag var där kanske 3 gånger så funkade det inte för mig, för jag kände inte att de 2 lärarna förstod sig på mig. Jag kände inte att de ville stötta mig. Jag kände inte att de var på min sida. Och jag klarade inte av några av de eleverna som gick i den klassen. För att jag tyckte de betedde sig fruktansvärt illa mot de andra i klassen och mot lärarna och mot mig. Och jag klarade inte av sånt, så det jag gjorde var att jag ställde mig upp, skrek, tog mina grejer och drog därifrån och satte sedan aldrig min fot i den skolan igen. Och man kan ju då tycka att den här tjejen som är så fruktansvärt trasig borde få hjälp. På fler sätt. Jag tänkte att jag skulle berätta vad som hände efter det, som inte direkt har med självmordsförsöket att göra. Därför känner jag att det får bli en annan story time. För att annars blir den här så lång och det blir liksom som 2 i 1. Så att jag gör så istället.
ni får ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hej då!